mannen när det gäller Europaparlamentet och mer reell makt? Jag tror jag svar på den frågan är, för det första ska man ha parlamentariker som kan agera och agera kraftfullt. För det andra så tror jag det är bra om vi får igenom Lissabonfördraget, därför att då får parlamentet makt över ännu fler frågor. Det är de två sakerna. Redan idag är det så att Europaparlamentet, vi kan säga det är ett av Sveriges två parlament. Det bestämmer över miljöfrågor, den inre marknaden, förutsättningar på arbetsmarknaden och en lång rad andra saker. Vi har rätt mycket makt. Och jag tror att det är bra om vi får ytterligare lite makt, därför du får en öppnare debatt. Och du får en större möjlighet att utkräva ansvar av mig och andra som fattar beslut.